Hej och ni välkomna till vår video. Idag jag har kanske hittat Roblox sämsta spel någonsin. Jag ska ta och kolla in det, det heter Human Giraffe som ni ser. Man är giraff. Ja, man ser ut så här. Kolla in det här alltså. Och jag kan också göra så här, jag har en tunga som jag klickade. Åh, det är coolt. Vänta, vad är det där för stor boll? Vad händer? Så, okej. Okay. Ja, jag kan också gå upp så här. Jag kan gå runt så här. Ja, det här är en raket. Det här känns som en sån här himla ragdollspel. Det är ju ungefär det. Det finns så många av dem. Åh, jag är nere. Det här är Roblox roligaste spel. Det här är bra. Åh, vad är det här? Vad är det där för någonting? Ah, nej, jag är fast. Okej, så. Bra att min tunga är så stor jag kan komma ur. PR är PvP-arenan. Wow, det är bara rött. Vad är det där som där? Vänta, om jag... Kan jag... Oh, jag är på. Nej, va? Va? Ja, när jag får en bra VR-mapp. Vi åker till torktumlan här borta. Här, nu är vi i torktumlan. Eller... Vad är det här? Det här ser ut som en... Ja, nu kör jag. Stäng det! Åh, jag kommer bli yr av det här. Gå. Jag kommer bli yr... Åh, jag har huvudvärk. Åh, jag har huvudvärk! Hörrni, glöm inte att prenumerera, like och allt sånt där. Följ mig på Instagram, Fika, Bossen och Fika, det heter jag där. Och också, hörrni, glöm inte att kolla på min livestream, säga giveaways och allting sånt där på det. Ja. Nej, fel. Jag vill åka till den där stora gröna skärmen där borta. Till gröna skärmen. Det är en stor green screen. Nej. Oh, det var nära vi nästan ramlade. Det här är ett väldigt bra spel alltså. Himlar vilket bra spel. Fy vad bra spel. Men min noob han har ingen lång nacka. Han borde ha det. Och vi åker till den där Paris-hjulet. Det är bra med de här tunga. Man kan bara gå runt så. Vad hände med min... Vad hände precis? Wow. Jag vill in vill jag. Vänta, vad är det där som är där nere? Vi åker in dit. Åh, jag skulle inte gjort det. Åh, nej. Ut, jag måste ut ur det här. Hur tar man sig ut? Snälla någon. Ta mig ut ur det här. Åh, jag kommer ur. Jag kommer ur. Ha! Okej, jag spydde inte. Det var tur. Jag var nära att spy där. Varför flyger jag? Varför? Va? Det här är en stor boll. Men varför flyger jag? Hallå? Kan man förklara för mig? Vad är det som händer? Wow! Det här är en massa korvar. Okej. Nej, jag kan inte hoppa någon mer. Nu funkar, okej, bra. Här är någon. Dagmar spelar, tjena. Vänta, jag ska ta... Pang, nej. Åh, jag är på någon. Vi ska ta och åka till den här stora green screen. Jag vill göra det. Pang, wiii. Så, här är stora green screen. Coolt. Det här är en cool green screen alltså. Vilken cool grinskning. Men hörni, det var allt för den här videon. Glöm inte att likea, prenumerera på kanalen. Och vi ses i nästa video. Följ mig på Instagram, Fika, Bossen och Fika, letar jag där. Titta på min livestream så att vi ses. Ha det bra. Hej då.